Då ska vi se med hur många procent som räntesatsen ändras och då är det förändring delat med ursprung. Och förändringen här från 5 till två, nej från 53, den är 2. Och så sen ursprunget, den minskar ju från 5 så den är 5. Så 2 delat med 5, det är 0,4. Och eftersom båda här är procent så behöver jag inte skriva det som 0,02 och 0,05. Utan jag skriver det här som 2 delat med 5. 0,4 och det här blir då 40 procent. Och jag gör det här också därför att jag har procent här och sen får jag procent här i slutet. Och det blir många olika procentsatser. Så svar. Räntesatsen sänks med 40 procent.